Tack. Här bredvid, eller? Fuskis. Kanske. Ja. Jag knappast export. Sandra Lind. Ja, från Colombia export. Vill du ha mer saft? Den ska vi se. Tack. Har du smakat? Har du smakat? Citrus? Ja, det får. Ja, här. Varsågod. Här, Sandra. Nu är det saft i. Vad är detta för en fin kniv? Laser. Jag köpte en fin köpare. Ja, man kan diska det. Den är vass, ja. Oj, vi lägger den där så vi inte skär oss. Försiktigt. Tycker inte Sandra om pepparkaka? Vill du ha pepparkaka då? Ta pepparkaka. Varsågod. Museet vid Skäldervägen, där stack hon en gång. Ja, som en stjärna. Nej, Men tack. det är jobbigt när de sticker iväg tycker jag. Vi vet hur länge vi var där. Jag tror 3 timmar. Hej Sandra. Jo, annars. Ja, vi har något att göra. Nej, jag är med.